Hej och välkommen till min lucka. Nu är det så, för mig så är julen mycket mer än bara snö, presentöppningar, god mat. Utan det är mycket av en känsla som får mig att känna att det är jul. Och musik bidrar mycket till den känslan. Därför har jag gjort en Spotify-spellista för att dela med mig till er med mina topplåtar då. För att få den här goda julkänslan. Var min absolut favoritlåt är Fairy Tale of New York, vilket jag kan rekommendera att alla ska lyssna på för att hitta rätt mood här inför för julen. Klicka in er på länken så har ni 45 minuter med riktigt bra julmusik.